1424 från Tio, kom. Ja, 1424, kom. Ja, då har du kommit in. Det är falslarm på macken 1-4. Det är falslarm, macken 1-4. När du uppfattar, kom. Vad tar du för paket cig då? 20 spänn. 20 spänn? För ett paket cig? Stammar jag eller? Nej men vadå 20 spänn? Det är väl typ hur billigt som ja, helst. Ja det är väl nyårsafton då? Så, ska du ha dina cig eller inte? Okej. Okay. Så pys. Tack. Så jävla feg. Tror du fan skulle bajsa på dig? Seriös? Jag tror du blir rädd för Joel Peter. Du är så jävla mycket man, Micke. Åh, chips. Jag skulle kunna spendera mitt liv och äta chips. Vad? Tänk om det bara är din hjärna som säger åt att chips är gott. Att det egentligen är äckligt. Ska du starta den här skiten igen eller? Lyssna, Matrix var en jättebra film när den kom för ett decennium sen. Vad tror du om bonläppen då? Att hans föräldrar är syskon. Jo, men förutom det, det är inga problem va? Nej, det är nog lugnt. Jag skulle nog behöva lite mer gräs. Vad fan, Micke, jag behöver dig fokuserad va? Jag vill inte starta det här sen hittar du ett hörn där du sitter och funderar efter varför din hand ser elak ut. Jo, men allvarligt då. Jag behöver lugna ner mig. Fan, jag har aldrig gjort något sånt. Det är fan inte jag heller. Håll dig på toaletten. Jag vill inte att du springer iväg någonstans. Klädde läder, men jag tror inte att det är Trinity. Så jävla jobbig. Det är inte mitt fel att du rynkar i bullet time. Är du klar eller? Nej, fan. Jag har inte tagit. Vadå, hinner jag gå ut eller? Nej. Då kör vi. Jag undrar, kan jag få låna toaletten? Ja, det är för kunder. Jaha, ja. Ja, men då ska jag köpa någonting. Då köper jag den här. Och vad kostar den? Ja, det är 20 spänn. 20? Ja, det var mycket. Mm. Så är det ibland. Jo, så är det ibland, jo. Har mest bara... små pengar här, nu ska vi se. 19 och 20. Så, varsågod. Var... Där borta. Ja, tack.
hit med pengarna. Hit med pengarna, Anna. Hit med alla pengar, annars. Större liv också. Hör du nu, gubbjävel? Din jävla jättesvit här! Hej, kan jag hjälpa till med något? Kablar behöver jag. Vad då för kablar? Ja, startkablar. Batteriproblem. Ja, men det kan vi fixa. Vi har startkablar här borta. Just. Mycket tjorv med bilarna så här års. Perfekt. Behöver du någon hjälp att starta bilen? Ja, hade jag haft en bil så. Vad menar du? Just pengarna då, för fan! Thank you.